täcke, Arran Justice. Vitt täcke, Met Nabokko. Och svart täcke, Bohem. Vi ser. Där går starten. Bra boxpar, Arran Justice och Bohem. In i kurvan så utmanar i alla fall Bohem, Arran Justice. Mycket överraskande för mig. Det är nämligen min hund som är det svarta täcket där. Och så här tror jag aldrig han skulle kunna utmana, men det blir Arran Justice som var favorit. Och uppfyller av Bohem. Kommer han för tvåa och med Nabokko trea. Tack så hjärtligt. Tack så mycket. Ja, ja, det var inte så många kortlopp idag, men det är roligt att vara. Fjärde segern i år. Ja, han känns bra. Han har 6 år innehåll där. Ja, jag tycker ju faktiskt att han levererar fantastiskt för att vara 6 år. Sådana tider han gör. Skulle nästan vilja säga att han är bättre i år än förra året. Nej, det är vad säger man, en ynnest som ägare att se honom springa. Fantastiskt roligt. Ja, håll lite tummar för att det här fortsätter lika bra och har riktigt bra fortsättning under säsongen. Vi tackar så mycket.